Det har blivit dags för slutspelet och det är ju för alla er där hemma som alltså inte har fått bingo har ju chansen på slutspelet. Och så ska vi kolla här vad Christian har i det guldiga kuvertet. Han är på väg in här i studion nu, ska vi kolla här. Men vänta lite nu, det här är inte Christian, det är ju Stefan Odelberg! Du Christian lite snabbt här nu. Hej! Jobba så mycket så jag tänkte jag avlastar han lite. Helvaste Stefan Odelberg, vad roligt att du är här. Det är ju fantastiskt att vara med er här. Känns det konstigt för dig kanske att vara hos mig? Nej men alltså, jag har sett att ha han här. Nej men jag har sett programmet och under sommaren nu och det finns ju inget bättre sätt än att avsluta alla de här semesterveckorna med att alltid se på ert sommarprogram. Ja. Det har varit fantastiskt. Du värmer upp lite. Här har vi slutspelet. Mm. Ja, vi ser vad det är. Ska vi titta här vad det blir. Jag vet inte själv vad det är. Nej, det vet inte jag heller. Där har vi det. Kolla. Så kan ni läsa och se vad det blir. 25 000 kronor till 3 stycken vinnare. Det är inte dåligt. Inte dåligt alls. Alla ni med Lotta Remma alltså, som inte har fått bingo. Så ringer ni in på 099 26 600 så har ni chansen på slutspelet. Ja. Du, hur har din sommar varit? Du, den har varit jättefin. Jag tycker ändå den har varit ganska kort. Ja. Det har varit en del bad, lite båtturer och sådär inom Sveriges gränser hela tiden. Ska det bli kul att börja jobba nu då? Det kommer bli fantastiskt roligt, verkligen. Man har ju längtat. När kör ni igång? Vi kör igång nästa vecka, då är det dags på söndag. Och då kommer Sven Ingvars. Kommer dit och river av ganska många låtar faktiskt. Och så blir det ny dekor i studion. Vad spännande. Ja, och lite det nya spel också. Vad roligt, och nya spel. Ja. Och jag och Lotta kör då tillsammans på premiären här. Redan nästa söndag. Jajamensan. Vi går hack i häl, så att säga. Hack i häl, det är bra. Det blir ingen vila från bingospelet. Vad kul att du kom hit, Stefan, och kör hårt på söndag. Tack. Vi tar en liten paus.